Skytten har alltså stått här inne. Ardevan träffas av 5 skott. Det var meningen att Ardevan skulle dö här på platsen. Vem mördade 15-årige Erdogan på nyårsnatten för snart 2 år sedan? Många var där, men ingen vågar berätta. Jag gråter och gråter. Sen finns inte någonting som hjälper oss. Vad händer i den lilla Dala-idyllen Malingsbo? Men vi vet ju inte när han slår till här näst. Det måste komma till något slut. Om byn som fruktar en mordbrännare. Och som året då Sverige försökte få OS och drabbades av en rad attentat mot idrottsanläggningar. Strax efter 1 i natt exploderade en kraftig sprängladdning på stadions östra långsida. Ja, de har inte hittat någon som helst koppling till OS. Det troligtvis är en knäpplök. Och hjärtligt välkomna till veckans brott. Hej Leif. Ja, hej, hej. Hör du? Det här får du nog ta och förklara. Ja, jag har gjort det under ett par års tid. Jag har förklarat att jag börjar bli gammal och jag ser inte något större problem att hitta någon yngre och piggare förmåga. Dessutom har jag andra saker som jag kan ägna åt. Så att det kan inte komma som en överraskning. Men vi ska ju köra i vår, för att vi har ju, det har vi ju avtalat med tv. Mm. Ja, du, vi släpper inte dig så lätt. Jo, nej, det har jag förstått. Vet du. Men i valet mellan min hälsa och att sitta i tv så tror jag nog att det första kommer att gå segrande ut ändå. Ja, jag skulle ha åkt och jagat egentligen, men jag fick lov att ställa in det, för jag har så svårt att gå så att jag har ingenting där att göra egentligen. Nej, och då sitter du ju jättebra här. Ja, jo, eller hur? Verkligen. Jag har ett liv också. Faktiskt. Jag har ett liv utanför tv-rutan. Jaså, jaha, ja, jag tvivlade på det. Ja, ja. Du vill släppas fri alltså från tv. Ja, det är inte det primärt utan det är andra saker. Ja. Vi får prata vidare om det där sen. Ja. För igår så inleddes det som kan bli starten på den sista akten i historien om seriemördaren Thomas Quick. Sture Bergvall, som han numera heter, han har ju friats för de 8 mord som han tidigare dömdes för. Men han sitter ju fortfarande inlåst. Och nu är det förvaltningsrätten som ska avgöra hans framtid. Och hans läkare på Säter tycker inte att han är frisk nog för att släppas ut. Jag tycker inte att man ska göra omedelbar utskrivning. Mest på grund av att man måste se hur det fungerar. Han har inte varit ute på 23 år. Emellanåt, det har inte fungerat väldigt bra heller. Jag avstyrker att han ska släppas ut i dagsläget med hänsyn till den medicinska bedömning som Säters sjukhus gör. Så ni litar på läkarna på Säters sjukhus? Ja, jag har ju ingen egna kunskaper om att göra sådana bedömningar. Så jag måste ju så att säga utgå från de bedömningar som jag får mig till livs. Man ser ju framför sig att vården ska övergå till att det blir en öppen vård med en långsam utslussning. Och då kan man ju se under den perioden om det finns eller verkar finnas en sån risk. Det har ju gått alldeles utmärkt. Samtliga 3 sakkunniga, både de som har förordnats av domstolen och den som vi hade åberopat, underkände ju Säters bedömning och 2 av dem förordade ju omedelbar utskrivning. Ja, dom kommer komma inom ett par veckor. Kommer Sture Bergvall släppas fri? Förr eller senare så kommer han nog det. Det har ju pågått nu. Han har ju suttit på Säter nu med, i drygt 20 år. Mm. Anledningen till att han sitter där i andra brott, men på hösten 1992 så började han då erkänna att han också har mördat ett flertal människor. Men vid den tidpunkten innan han började då träda fram som seriemördare så förberedde man just att släppa honom fri. Va? Mm. Han har redan före den perioden suttit intagen på olika mentalinstitutioner. Så han är född 50, han är 63 år. Han har tillbringat i stort sett halva sitt liv inom psykvården. Överläkaren hävdar ju ändå att det finns en risk att han återfaller i sexuell brottslighet. Ja, den tror jag är ganska låg. Alltså, jag har ju väldigt noga gått igenom de där brotten som gör att han åker in i första vändan. Då är han i 20-årsåldern.
Och jag tycker nog beskrivningen av de brotten är faktiskt överdriven, med ett par undantag. 91 när han åker in, för att han får alltid samma påföljd, han lämnas över till psykvården. Då har han gjort sig skyldig till ett grovt brott i samband med att han tar gisslan och sådär, för att i avsikt att kunna ta sig in i en bank och stjäla pengar. Det klaras ju upp redan samma dag. Han är verkligen rena drömmen för en polis, alltså som brottsling, för att han brukar ju vara gripen innan bläcket har hunnit torka på anmälan. Om det inte vore för att han då 92 trädde fram som seriemördare, som sedan 14 års ålder har han då mördat någonstans mellan 30 och 40 personer utan att efterlämna spår. Ja, för samtidigt som rättegången då, så kom ju den här boken igår. Mannen som slutade ljuga, skriven av journalisten Dan Josefsson. Och han vill ju just lyfta Säters roll i skapandet av seriemördaren, ja, Thomas Quick. Och den nu pågående processen, den handlar ju då om hans vård, hans fortsatta vård. Om han ska avbryta den eller om den ska rulla vidare. Och den här är en utomordentligt stark kritik mot den vård som Bergvall har fått på Säter. Läkarna där ingick i någon sorts sektliknande... Ja, de hade ju en gemensam handledare och terapeut, en kvinna som hette Margit Norell. Och hon har ju förvisso utövat ett mycket starkt inflytande över i stort sett alla de psykologer, terapeuter och läkare, psykiatriker som har haft hand om Sture Bergvall, Thomas Quick. Så att det äger nog sin riktighet. Men vad betydde vården av honom för att han skulle börja erkänna då 39 mord? Jag tror att när han börjar erkänna då, ja, om det nu är 39, det är lite oklart faktiskt. Det är någonstans mellan 30 och 40, det är ju väldigt diffusa erkännande. Ja. När han börjar erkänna där, så tror jag inte han har en blek aning om existensen av någon terapeut som heter Norell. Men däremot är han ju ganska så intresserad av sånt där med seriemördare. Det här är ju samma tid som Lasermannen här i Stockholm. Det är ju mellan 91 och 92. Och det är samtidigt med att man upptäcker den här kannibalen i USA och sådär. Så att det är ju ett väldigt drag. Ordet seriemördare introduceras då för första gången i svensk språkbruk. Och så Quick är nog medveten om det där, va? Mm. Och han får plötsligt för sig då att han är sån också, va? Och det tror jag är en kombination. Alltså dels så tycker han väl att han är försummad som patient. Han vill helt enkelt bli mer intressant enligt Hjalmar Söderbergs resonemang. Att kan du inte bli älskad, så kan du åtminstone bli hatad eller fruktad. Åklagaren Christer van der Kvast har ju kommenterat boken och menat att det är trams. Det är inte alls så att psykologiska föreställningar påverkade den rättsliga utredningen. Jo, men det är jag ganska övertygad om att de gjorde, va? För att annars så blir det helt obegripligt. För att när han börjar erkänna alla de här morden, så han vet i princip ingenting om det som har hänt. Han vet mindre än vad han kunde gissa sig till med hjälp av tidningarna. Hade jag försökt hitta på något liknande, så skulle jag haft femma i samma ämne. Va? Han vet alltså ingenting. Så småningom så lär han sig. För varje mord leder till årslånga utredningar där han för en ständig dialog just med van der Kvast och hans utredare, och de lär honom det här ärendet. Någon månad innan rättegången eller ett par, då får han ju tillgång till polisens tidigare förundersökning. Och där har han ju någon slags polisiär facit. Va? Och varje gång som han döms, för det finns inga vittnen, ingen teknisk bevisning, så sker det med samma motivation, nämligen att samma argument, att han vet saker om de här morden som bara gärningsmannen och polisen kan känna till. Va? Mm. Men det påståendet är grundfalskt. Va? Och eftersom han är så obegriplig när han börjar, så är den här norrländska budskapet väldigt tacksam. För hon säger så att det handlar om bortträngda barndomsminnen, eller minnen, som är så traumatiska för den som är inblandad i dem att de skjuter dem ifrån sig. Och det faktum att han inte vet någonting, eller att han hela tiden har fel i sak, det talar då starkt för att han talar sanning. Vanliga normala människor som du eller jag, vi tänker om någon håller på att svamla om någonting, så beror det just på att de inte vet vad de pratar om. Men inte i den norrländska tankevärlden. Så att om... Ja, jag kan ju tänka mig att van der Kvast har lite knepigt med det här idag, va?
Men jag tror då, nej, för att varken han eller den här, hans utredare är några ljushuvuden. Nu får de träffa folk med höga akademisk utbildning och examen och så där, som säger det, att just att den här karen är så obegriplig och vet så lite, det talar starkt för att han har gjort just det där. Mm. Det här, hur den rättspsykiatriska vården fungerat, det ska vi ju prata mycket mer om i senare program, så det får ni inte missa. Men vi går vidare nu. Vi ska ta upp kvällens ouppklarade fall, och då handlar det om mordet på 15-åriga Erdogan i Rosengård i Malmö. Han sköts till döds med flera skott på nyårsnatten för snart 2 år sedan. Och det här var det tredje mordet under en kort tid, vilket fick Malmöborna att gå man ur huset för att manifestera mot våldet. Nära och kära, för de som drabbats av det oacceptabla våldet i vår stad. Vi är även här för att visa att vi har fått nog. Vi är här för att tydligt signalera att vi och våra barn måste få känna oss trygga på våra gator och torg. Ingen ska behöva vara rädd i vår stad. Det var faktiskt jag som hade beredskapen då under nyårsafton. Så jag fick telefonsamtalet strax efter, jag tror klockan var 15 eller 20 minuter över 1. Det var vid 12-slaget, det var mörkt ute. Det är ungefär ett par plusgrader. Det kommer sjok av krutrök här farande över gården, så det är tidvis svårt att se. De som är ute och firar med sina familjer företrädelsevis håller sig vid den porten där de bor när man skjuter raketer och så vidare. För jag har precis passerat nollslag. Hur upptäckte man det här då? En familjefar med sin vuxna dotter och ett barn kommer gående. Man har precis varit färdig med att smälta av sina raketer på väg hem. Och då upptäcker man utanför porten här, som vi kommer fram till, nummer 105. En person som ligger ner på marken, helt enkelt. Det första intrycket man får, det är att pojken har skadats av en raket och han behöver hjälp. Och så ser det ut när första polispatrull och ambulans anländer till platsen. Man ser, gör bedömningen när man tittar närmare, att han är skottskadad. Att han har en synlig skada i ansiktet. Till vänster, inne i porten här, nästan inne vid metalldörren, så finns det en blodbesudling. Man kan också, trots att det är mörkt här med den belysning som finns, se att det ligger metallhylsor, det vill säga atomhylsor, som efter en skottlossning på platsen. Och det här är Erdogans rum. Erdogans rum, ja. Yeah. Du går in här varje dag? Ja, ja. Vad tänker du då när du går in här? Jag gråter och gråter och sen... finns det inte någonting som hjälper oss. Ani, mungkin قلت لك قبل شوية قلت له أردوان اعتبر الرجل صالح بالمجتمع لأن ده يدرج بشكل صح ودخل براكتيك بالبرير كونغ. واشتغل عقد لمدة سنة بالبرير كينج ودفع اسكات ناس بلاي ستيشن ده 2 dagar innan han gjorde detta i skolan. Lampan. Jag sparar inte bara dem. Jag sparar i kylen kakor som han brukar att göra varje ett nytt år. Mm. Och han hämtar dem till mig. Så jag vill inte kasta den. آخر كلمتين قلت له ماما يعني عافني لأن إحنا كل العائلة بيبياته خالاتي كل العائلة رايحة روسنغورد وأختي زوجي قبل بيوم قال مشينا نروح حفلة قلت له لا أريد أحتفل ويا خالتي ويا أمي وهو ما كان حاب يروح راد يروح الكارول سيتي يحتفل ويا أصدقائه بس قلت له لا بهذا اليوم أريدك وياي وقبال عيوني وطبعا انا متندمه لحد اخر يوم بعمري متندمه ليش اخذته
Man har alltså släktingar som bor i porten vid sidan om här. Och där befinner sig familjen. Så ungefär kvart i 12 på natten så går man ut med sin familj. Och man är ute ungefär en halvtimme. När familjen bestämmer sig för att återvända in i lägenheten i porten vid sidan om så frågar Ardavan sin pappa om han får stanna kvar ute för att fortsätta och fira och smälla med kamratgänget. Och då säger pappan att ja, det ska vi kunna gå bra att göra. De springer fram och tillbaka ut här och skjuter raketer och springer in igen och de kastar saker och ting. Raketerna träffar i fasaderna där, det hamnar en raket inne på balkongen där, man skjuter en raket som träffar huset där borta och så vidare. Så fram kommer bilden av vad som egentligen har inträffat och inte bara får vi information och vittnesuppgifter utan vi lyckas också säkra 2 stycken mobilfilmer och med tidtagning som finns i de här så kan vi ganska exakt säga när saker och ting inträffade. Vi har också genom den här rekonstruktionen som har gjort Statens kriminaltekniska laboratorium en ljudtekniker där vi har gjort 2 olika ljudupptagningar kunnat konstatera att med mycket, mycket stor säkerhet är det så att skytten har stått inne under det här överhänget här. För det blir en annorlunda ljudbild där inifrån och här utifrån. Visa, var skulle skytten ha stått? Skytten har alltså stått med mycket stor trolighet här inne och skjutit utåt. Och du tror att Ardavan stod här då? Ungefär möjligtvis där. Han faller ju ner på det hållet så där. Ja. Ardavan träffas av 5 skott. 4 stycken i bålen och 1 i huvudet. Det 6:e är borta. Och det tyder styrkor också på att man har skjutit utåt. Och sen kommer de i relativt snabb takt. Mm. Och i relativt snabb takt innebär egentligen spekulationsmässigt att man inte riktar om så. Mm. Utan man skjuter om mot samma. Det är ju en avrättning då. Det råder absolut ingen tvekan om att det var meningen att Ardavan skulle dö här på platsen. والله صعب اوصف الشعور لان شعور اب فقد ابنه بهيك عمر صعب اوصف لك ولحد الان انا اعيش في حياه تعيسه وما عندي رغبه حتى بمتعه الحياه وليس الانتحار او التفكير بالانتحار وعندما ما عندي رغبه بالحياه بسعادتها بجوها بكل شيء كانما كل شيء عاتم عندي كل شيء بنظري اسود مجرد عايش علشان اطفالي Ardavans familj går alltså in en kvart över 12. Ardavan är kvar på gården och sen får han ett telefonsamtal här 20 minuter över 12. Ja, precis. Ja, och det är från en bekant till honom. Så att, och då är han inte på minsta vis orolig för att det ska hända något. Så att... Han är helt vanlig då? Ja, alltså. Helt vanlig. Och sen då, för då om jag är Ardavan då, det här rummet är ju ändå ungefär samma storlek som den här porten. Ja, det är, just det. Det är ganska exakt likadant. Ardavan står här och pratar i telefon. Just det, och gärningsmannen står här. Han lägger på. Ja. Och vad händer sen? Ja, 3 minuter senare efter att han har fått samtalet då. Du kan komma lite närmare. Här? Ja, ungefär 1,5 meter. Då börjar gärningsmannen skjuta på honom. Och 4 skott träffar i bålen. 1 i huvudet. Och sedan 1 bommar och går ut och försvinner någonstans ut i tomma luften. Så här. Och det har man då inte hittat. Men här ligger 6 tomhylsor här. De är markerade som du ser. Ja. Och det talar för att det är en pistol som kastar ut hylsan så fort du trycker av. Till skillnad från en revolver där hylsan blir kvar i magasinet. Och sedan så... Det är tydligen en pistol kaliber 7,65. Ja, ja, vem använder en sån? Ja, det är en ganska vanlig kaliber faktiskt. Det standardmärke kan man säga. 7,65 mm, det är kulans diameter så att säga. Mm. Den är varken klen eller grov, men den ligger mitt emellan. Ganska typiskt vapen i sådana här sammanhang. Ja, han tillar ihop naturligtvis, speciellt när han får det här skottet i huvudet. Skottvinklarna i kroppen som man då fastställer vid obduktionen, och plus avståndet där, det kan man avgöra med krutstänk och sådana där saker på den beskjutna kroppen.
Det talar ju för att det där skottet i huvudet kan inte ha varit det första. Utan gärningsmannen har väl, man skjuter sig i ögonlinjen så att säga. Ja. Pang, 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 pang. Och så får du ett i huvudet och ett bommar. Och då trillar han ihop framstupa. Va? Det är skottet i huvudet som får honom att falla? Ja, han hade nog dött av de andra också med tanke på var de sitter. Va? Men det är alldeles solklart att man gärningsmannen avser att ta kål på honom. Ingen tvekan om den saken. Gangster avrätt? Ja, det är ett sån där execution style som amerikanerna säger. Det är riktigt. Så att det är mycket sorgsam historia. Han är inte så gammal precis. Så. Han är inte särskilt kriminellt belastad, i stort sett inte alls. Va? Men han är ett ganska typiskt offer i sådana här sammanhang. Och under tiden här ute så står det ju då ett 40-tal personer och firar nyår. Precis, varav ett flertal av dem vet ju precis vem som har gjort det. Det är ingen tvekan på den punkten. Det finns mängder med folk i det här området som vet vem som har gjort det. Och som också vet varför det gjordes. Men var försvinner då skytten då om det är fullt med folk här ute? Han stoppar på sig vapnet och går därifrån. Naturligtvis. Och det är ju naturligtvis också många som har sett. Vilken väg tar han då? Ja, det vet man däremot inte. Om man har gått in i huset och försvunnit ut på baksidan eller om man har sällat sig till folkmängden. Men i och med att det smäller hela tiden av raketer och sådär så kan det vara svårt för dem som står där ute liksom att särskilja det ena från det andra. Så att, och han står ju dold för många av dem i och med att han står inne i entrén till huset. Utanför ytterdörren dock. Va? Men kan vara svårt att se så att han har flera möjligheter att välja på. Och vad som ligger bakom mordet på Erdogan, det är fortfarande efter snart 2 år en gåta. Under polisens arbete har dock 3 motiv framträtt som huvudspår. Vi vet genom det här telefonsamtalet att Erdogan väntade, att han inte var upprakt, att han inte pratade med någon annan i sin närhet, att han befann sig utomhus. Och sen sker det här bara minuterna efter. Och det förbryllar oss. Vad som kan ha hänt som skapar en situation som slutar på ett sånt här hemskt sätt helt enkelt. Vi har arbetat brett naturligtvis, men framförallt efter 3 stycken huvudspår. Och de pekar mot att det antingen skulle kunna vara ett hedersrelaterat mord, att det skulle kunna röra sig om respekt här på gården, eller att det skulle kunna röra sig om dåliga affärer. Erdogan skulle kunna ha varit föremål för det man inom ungdomsgängen då kallar för att du är skyldig med någonting och du har inte gjort det som du skulle göra och så vidare och så. Och då skulle det i så fall vara någon i jämbördlig ålder som har utfört det här. Respekt på gården. Det fanns informationer om att Erdogan skulle ha kastat raketer eller smällare på någon kvinnlig medlem av en familj här på gården. Och att Erdogan mer eller mindre i så fall skulle sättas på plats. Det har också skjutits raketer från det här ungdomsgänget som har funnits här upp mot en fastighet där borta där ett antal kriminella personer med kapacitet att utföra den här handlingen befann sig. Vi följde det spåret till botten och det ledde tyvärr inte vidare. Hedersrelaterat, ja det skulle det fortfarande kunna vara, men de informationer vi har fått in som har tytt på det, där vi har ett spår att följa, vilken person det skulle kunna vara mot och så vidare, har inte lett vidare till någonting. Det har ju befunnit sig folk på balkongerna här. Det har befunnit sig folk i portarna vid sidan om. Så att jag är övertygad om att det finns någon eller några som har mer uppgifter att lämna. Och varför berättar de inte? Ja, vi har mött olika grader av samarbetsvillighet när vi har gjort dörrknackningarna här. Kulturen på gården här är att man håller ihop familjevis, att man nämner inte namn,
och man vill inte framstå som den som samarbetar med polisen. Det har varit en svårighet helt enkelt att övervinna den rädslan som boende har här. De ska ändå bo kvar på platsen och leva sina liv här så småningom efteråt. كشهود اني اجزم بان اكو اكثر من 200 شخص شاهد على الحادث لان اني كنت موجود بمكان الحادث وكل الجارد اللي اكثر من 200 شقه موجوده كلهم كانوا موجودين بالجارد هذا دليل على ذلك كلها تعرف اللي يخلي الناس صعب تتكلم هي حكم العصابات في المدينه وليس القانون ولو اكو قانون يسمح لهم يتكلمون بحريه ويتاخذ حقا كان طلع القاتل من ثاني يوم اعتبر اللي قتل ابني هو القانون وليس الشرطه وليس المجرمين لان القانون يسمح كل من تحت 18 سنه او كل دمر براحته يقتل يسلب ينهب لان دمر ما حد يقدر لذلك هو هذا اللي يصير بالبلد وخاصه بمالمو تملكها العصابات وليس القانون والقانون هو اللي سمح بين العصابات هي تملك المدينة Det var ju några unga killar anhållna ett tag. Det var det och det var ju i det här ungdomsgänget då pratade vi om de här korta tidsskillnaderna så att tillsammans med uppgifterna som framkommer när vi pratar med dem initialt att de har olika historier, historierna går inte ihop. Vi kan tydligt se att någon av dem fabricerar uppgifter och de har helt enkelt försvårat utredningen då genom att radera i sina mobiltelefoner och så. Och den samlade bilden där gjorde att åklagaren tog beslutet att anhålla. Mm. Men idag är de misstänkta idag? Nej, det är de inte. De är inte mera misstänkta än någon annan i nuläget. Hur känns det att ha jobbat med det här och inte nått ända fram? Det är frustrerande. Som yrkesmänniska så är det frustrerande såklart. Det är också frustrerande med tanke på att man har sett hur mycket energi och kraft som utredningspersonalen har lagt ner på det här. Det här ska inte behöva hända i vårt samhälle. En 15-åring som är ute och firar nyår med sin familj som skjuts ihjäl på det här viset. Men jag hoppas verkligen att jag får uppleva en lösning på det här. Jag tittar på televisionen och ser filmen Rajul al-Watwat. Jag önskar att jag kan vara jag, även om jag går Rosengård och gör allt. Khayal. Men jag kan inte göra det här läget. Ja, Leif, polisen har haft väldigt många teorier här och spår. Ja, det är inte spår, utan det är arbetshypotes. Ja. Men visst, alltså, det, utifrån fall där vi har facit så vet vi att det kan ju vara rena skitsaker. Att offret har sagt fel saker. Då. Eller att han har varit kaxig, eller att han har burit fel kläder. Eller hela vägen till ouppklarade affärer, kriminella affärer och sådär. Så det är till föga hjälp när du letar efter en gärningsman. Och det ska till mer konkreta saker. Men vem kan utföra ett sånt kallblodigt mord på en 15-åring? Någon som är tillräckligt sur på honom för att göra det. Och som förmodligen är några år äldre än offret. Orsaken vet vi ju inte. Kan vi bara spekulera i. Den här typen av brott som börjar komma under slutet av eller mitten på 90-talet, de hade vi inte tidigare. Det har visst hänt att unga i den här åldern har tagit koll på varandra, men då var det med kniv. Och det händer ju i och för sig fortfarande, men nu har vi en situation där någonstans mellan 5 och 10 personer som är påtagligt lika vår offer, alltså unga invandrargrabbar som lever i de större städernas hårt segregerade delar av de större städerna. Att de då blir skjutna och de tillhör olika gäng eller de förekommer i utkanten av olika gäng eller har andra skäl inte uppskattats av de som så att säga det gäng som dominerar området. Mm. Kriminalpolitiskt historiskt är de mycket osvensk företeelse. Och det finns ett väldigt avstånd mellan de
de här personerna i den här miljön och polisen. Enkelt uttryckt så litar de inte på polisen då. Utan de föredrar att hantera sånt här själv. Men är det just bland kriminella gäng man bör leta här, tror du? Det är klart att en person som kan göra det här måste ha en ansenlig kriminell belastning. Det här är ju ingen första gångsförbrytare. Och om man gör det för egen privat räkning eller om man gör det för någon annans räkning, det återstår väl att se då. Men på en punkt är jag fullkomligt övertygad, nämligen att det finns mängder. Alltså jag talar typ flera tiotals personer som vet precis vem som har gjort det här. Och som har säkert hört förklaringen till att det skedde. Men som inte skulle drömma om att gå till polisen. Varför gör de inte det? En del gör inte för att de tycker inte om polisen. Utan de föredrar att leva sitt eget liv och hantera sånt här själva. Sen finns det andra som inte gör det beroende på att de fruktar för sitt eget liv. Och det är den gruppen man ska skjuta in sig på. Så vill man vända sig till mig så kan man vara fullkomligt säker om en sak. Jag kommer inte säga ett pip om vem som har hört av sig. Inte till någon, överhuvudtaget till någon. Och jag kommer att se till då att man följer upp det här tipset på ett sånt sätt så att den som det handlar om inte har en susning om hur det har gått till. I och med att sånt där har jag varit med och gjort många gånger. Så om du som tittar vet någonting som kan hjälpa till att lösa mordet på Erdogan, kontakta då oss. Gå in på vår hemsida, där finns adressen. Och Leif, det är ju faktiskt så att vi får rätt många tips. Mm. Inte minst efter förra veckans program. Ja, om cyberhörsmordet har vi fått ett flertal tips. Ja. Mordet på Marie Johansson i cyberhörsbutiken i Göteborg. Ja. Och de följer vi alltid upp. Va? Vi är mycket noga på den punkten. Det är inte så att vi sitter och gör någon slags skönsmässig bedömning. Och säger att den där verkar ju inte trovärdig och det där måste ju vara påhitt och så vidare. Utan vi är mycket noga, så långt det är möjligt, så följer vi upp dem. Och sen lämna samtliga, oavsett om det är högt eller lågt, till polisen då för vidare undersökningar. Och då ser vi till att uppgiftslämnarens identitet inte går att spåra på något sätt. Mm. Och när det gäller tipsen då, på mordet på Marie Johansson, vad handlar de tipsen om? Ja, det handlar just om olika förslag på den här, vad ska vi kalla, till det yttre avvikande kvinnan i rosa byxor. Mm. Som säkert är svenska av födsel och som inte bor i Göteborg utan har kommit dit och som är 35 års ålder och som uppträder avvikande, vilket antyder att hon har en både tidigare och en akut psykisk problematik. Och min slutsats av allt det där är att hon kanske inte har så många närstående som kan berätta om henne, men att hon säkert måste ha träffat mängder med vårdpersoner under sitt liv som känner igen på den här beskrivningen. Och vi har fått tips på namn till och med. Ja, jo, det får man alltid. Och de följs alltid upp. Ingen slarv. Mm. Utan, gör man sånt här så finns det inte... Man kan inte hålla på och utfärda egna rabatter. Va? Det där är bra, det där är dåligt. Nej. Vi ska gå vidare till den lilla orten Malingsbo i Dalarna som har skakats av en rad mordbränder under senare tid. Ortsbefolkningen lever nu i skräck för att mordbrännaren ska slå till igen. Det här var alltså natten mot söndagen den 22 september som en person här i byn var nere och höll på med någon fiske här nere i ån. Och klockan var ungefär 4 på morgonen när han hör eller ser hur det brinner uppe i byn. Och springer hem, ringer till räddningstjänsten, väcker sin far och de tar sig tillbaka hit till brandplatsen. Det första de gör när de kommer hit är att väcka upp en familj som bor i huset där och en familj som finns i ett fritidshus strax nedanför här. Och sen hjälper man de här två familjerna att vattenbegjuta deras hus med trädgårdsslangar. Och vi står nu då vid den sydöstra gaven på parhuset där branden på parhuset börjar. Och kan se ner mot platsen på ladan här där den brann. Och man befann sig då här uppe ungefär där bilarna finns och sprang ner och fick se att ladan var nästan övertänd när man kom fram. Jag vet inte vad man ska tänka. Det är ju fruktansvärt.
Det finns ju inte ord för. Det är ju minnen, vet du, och sånt där. Och det går inte att ersätta med pengar eller någonting. Det gör inte det. Och i det här läget någonstans kommer räddningstjänsten hit till plats och inser ganska snart att man har ingen möjlighet att rädda de här två fastigheterna som brinner, utan att man ställer in sig på att skydda de hus som finns här intill så att inte de börjar brinna också. Och under släckningsarbetet på parhuset här och ladan så uppmärksammar någon hur det kommer rök ur en villa fastighet som står här uppe. Och räddningstjänsten bryter sig in genom entrédörren och kommer in i ett sovrum där det står en säng och uppmärksammar att det pyr i den här sängen. Den branden har inte tagit sig riktigt på grund av att dörren in till det här sovrummet var stängt, så att det hade inte fått tillräckligt med syre utan det har bara blivit en pyrning. Under den tiden man håller på med släckningsarbetet så antänds också ett uthus som finns bredvid den här villafastigheten här. Men den bedöms inte vara anlagd utan det tror vi är värmespridning från den ladan som brinner strax bredvid. Ja, man kan ju klart säga att det är inga naturliga orsaker till de här bränderna utan det här är ju anlagda bränder vi pratar om. Det här är ju mordbränder vi pratar om här. Det är en mörkare fläck. Där brann det. Där hade bara gått hår. Ja. Men då drog de ut, du ser där jag hade dörren i källaren där. Då drog de ut den slangen, han räckte hit ifrån mig. Så då rände han in munstycke där. Hade inte grabben lyckats att väcka dem, då hade de ju brunnit inne. Hela familjen. Så det känns inte något bra. Natten mot söndagen så är det fyra platser här det brinner. Men natten mot lördag så har vi även brand i en danspaviljong som står en kilometer längre norrut här. Det är ju inte som det har varit förr. Det är det ju inte. Men man mår inte bra. Och man sover ju så dåligt på nätterna och det gör ju de flesta här. Vi försöker ju att gå i skift och patrullera med bilar på nätter och så här, men Det är ju inte alls säkert att man träffar på den samma i alla fall, eller de som eventuellt har gjort. Ja, vi har hört otroligt mycket människor i det här ärendet och vi har ju hört alla människor här i byn. Vi har en omfattande teknisk undersökning av de här brandplatserna och där håller vi på att analysera de spår vi har fått vid de bränderna. Naturligtvis, det här har ju kunnat sluta fruktansvärt illa. Jag menar, det bor ju människor i husen bredvid här. Så det är ju bara tur att inte någon människa blivit skadad eller omkommit i de här bränderna. Men vi vet ju inte när han slår till här näst eller den, vilka det nu är. Det vet vi inte. Kan ju slå till när som helst. Det måste komma till något slut. Så att vi kan börja leva som vanligt. Ja, natten till den 21 september brann alltså danspaviljongen i Malingsbo. Natten efter oss så brann ladan, två bostadshus. Och bara några dagar tidigare så hade det brunnit här uppe och här. Det var ett annat fritidshus och en bastu. Är det en mordbrännare som går lös? Ja, det tror jag nog att det är. Frågan är om alla de här samband med varandra. När först börjar det brinna i ladan och sen i bostadshuset, det kan ju vara en vanlig spridningseffekt då från den första branden. Mm. Men säg att åtminstone med säkerhet så är det väl tre eller sannolikt fyra olika anlagda bränder under en period på en månad. Och det är naturligtvis så att en alternativ flera mordbrännare med någon anknytning till den här trakten. De behöver ju inte nödvändigtvis bo inom den där kartan vi har. Men menar du att det skulle kunna finnas två mordbrännare? Ja, fast det vanliga är ju en. Va? Ja. Men vi har fall faktiskt. Nu senast i Sörmland hade man ett uppmärksammat ärende där flera medlemmar i samma familj åkte runt och tuttade på saker i närområdet där de bodde. Och inspireras av varandra då också, kopiera Ja, varandra. Det ska vi nog inte överdriva, utan det är andra motiv som driver dem. Den vanliga mordbranden är ju ett försäkringsbedrägeri. Vi har ungefär 11 000 bränder per år. Mm. 10% av dem beräknas vara anlagda, då, alltså i byggnader. Mm. Och med majoriteten av dem så är det nog så att väldigt många är relaterade till den som bodde där, men som har olika skäl att tröttna på sitt boende. Men kan det vara en pyroman
Eller är det någon som drivs av något annat? Ja, det kan vara något agg till de som bor där exempelvis. Och det kan ju, man borde forska i den här lilla byns historia. Är det någon som har kroknat just på Malingsbobor på senare tid och kan tänka att betala igen på det här viset? Va? Men att gärningsmannen, sannolikt en, möjligen två eller flera, ja, finns i närområdet, det tror jag man kan förvissa dem. Det är faktiskt så till och med att polisen söker efter en okänd man som har varit på ett informationsmöte som polisen hade om de här bränderna. Ja, vilket ju varken du eller jag var på. Nej. Vilket ju talar starkt för en lokal anknytning. Och händer det då att de är så dumma, de där som har gjort det, att de går på sådana där möten förvisso? Det är ju en händer del. Det? Ja, ja, det händer. Det gör det? Ja, ja, det är en del av paketet för många av dem. De anlägger de här elden utav dunkla psykologiska drivkrafter. De finner ett nöje i just den där själva eldsanläggelsen. Och då vill de naturligtvis vara med när man diskuterar följderna av det. Mm. Folk är ju väldigt rädda nu i Malingsbo. Hur viktigt är det att man löser det här? Ja, det är naturligtvis väldigt viktigt. Det är ju en seriebrottslighet dessutom. Nu har det ju varit lugnt i snart 3 veckor. Ja. Senaste branden var väl den 2 oktober. Men, men det ska ju utesluta inte en fortsättning. Ja. Kanske inte i Malingsbo, kanske, men i något närliggande ställe som erbjuder samma möjlighet. Vi får väl se. Det brukar ges. Vi får se. Du, Leif, vi har väldigt mycket frågvisa tittare, får man väl ändå säga. Ja. Är det dags att släppa dem lös, tycker du? Ja, det kan vi göra. Du känner dig redo? Ja, visst. Jag är ju sprängfylld med kunskap. Ja, vad bra. Då kör vi. Fråga Leif. Och då ska vi se, här har vi en fråga ifrån Stefan i Bålsta. Han skriver så här: det pratas alltid om DNA vid brott. Så varför inte topsa alla i Sverige och skapa ett komplett DNA-register? Jo, vars. Men det är en resursfråga. Plus att vi har en lagstiftning som förbjuder rättegångsbalken, så kan man bli föremål för en sån här DNA-topsning. Man stoppar in en skumplast i mun på folk så här, och så i ett provrör, och så har man fått DNA i hudceller från insidan av munnen. Det får man bara göra om de är skäligen misstänkta för ett brott där det är fängelse i straffskalan. Så att då får man börja med att ändra den lagen, och det vore en ganska omfattande åtgärd med tanke på folks rätt till sin integritet. Vi vore det första landet i världen som hade ett sådant system. Det är den ena sidan av saken. Va? Ja. Det råkar på kollisionskurs med vanliga övergripande integritetsfrågor. Det andra är ju att det praktiskt sett inte är någon enkel uppgift. Det bor 9 miljoner människor här i landet. Om dem kan man lugnt säga att långt mer än 90% kommer aldrig vara aktuella i det här sammanhanget. De kommer alltså föras in i det där registret i onödan. Mm. Och innan man har fått in alla i registret, så att man kan lägga in med en takt på 100 000 per år kanske. Då dels kommer det ha utbytt ett jävla liv vid den tidpunkten på goda grunder. Vad har jag där att göra? Ja. Och sen så kommer det att ta en förskräcklig massa år. Och de där som man då har lagt in, de kommer att dö undan under tiden, så kommer det nya istället. Va? Det är inget som jag rekommenderar. Kostnaden måste landa på flera miljarder per år, och mer än 90% av den kostnaden är tillskapad helt i onödan. Tror du inte att polisen ändå skulle tycka att det var bra? Jo, men lyckligtvis är det ju faktiskt så att poliser inte bestämmer vår samhällspolitik och under vilka betingelser vi ska leva. Va? Men naturligtvis är det en polisiär våt dröm. Skulle man klara upp ytterligare brott om man hade sånt här registersvar? Jag vet ju, det är nämligen en annan fråga vi får. Ja, du ser. Ja, jag läser den. Tobbe i Västerås, han undrar hur många mord eller brott man skulle kunna lösa om polisen fick tillgång till PKU-registret. Alltså det register som redan finns då, det är ju ett forskningsregister. Ja, där men det är blod. Då måste man ju ha någon som man är intresserad av innan man kan omvandla det där blodprovet som togs i samband med födelsen till ett DNA. Och då blir det ju ännu mer komplicerat, för att de som lämnade det där blodet, de gjorde det utan medicinska och forskningsmässiga skäl, inte för att åka in i ett brottsregister. Men om man fick använda det registret då, skulle man lösa fler mord då? Ja, men det är samma problematik där, att det ska göras om till DNA.
Skulle man lösa fler mord? Ja, kanske i storleksordningen ett par till per år. Vilket är ganska ointressant eftersom vi i dagsläget klarar vi upp 90% av dem. Och DNA är bara, har bara intresse för utgången av det här undersökande arbetet i några procent av fallen. Så att man har överdrivna föreställningar om betydelsen av det. Mm. Här är en annan fråga. Det är Leif som skriver in och undrar vad det här är för fordon. Ja, det är en sån där buss som tillhör nationella bombskyddet. Det är en vanlig trailer på en sån där lastbilschassi. Det finns en i landet, så vitt jag vet. Där har man allt som man behöver i samband med såna där befarade bombattentat. Man har robotar som kan fjärrstyras för att ge sig på den där bomben. Man har bombdräkter. Man har röntgenapparater för att se vad det är och sådana där saker. Och så har man en plats då för teknisk personal som jobbar med just bomber. Hur ofta kör man ut med den här? Ja, det är inte så ofta, men det händer ju. Och hela den där verksamheten sorterar under Rikskriminalpolisen. Mm. Just den här bussen finns av någon anledning i Göteborg. Okay. Den används inte varje dag, lyckligtvis. Nej. Vi utesluter inte att vi kan hamna i ett läge då vi både behöver fler bussar spridda över landet och användningen blir vanligare. Mm. Bomben är ganska sällsynta, ska du veta. Det är knepigt att skruva ihop fungerande grejer, enkelt uttryckt. Mm. Du, vi ska hinna med en fråga också som lyder så här. Hej, jag heter Albin och är en 13-årig kille som ofta tittar på Veckans brott. Och jag undrar om du någon gång gjort något kriminellt eftersom du kan så mycket, skriver han. Ja. Jo, det är klart. Alla människor har gjort något kriminellt, va? I regel inte så allvarligt, men jag tror inte jag har lärt mig så mycket av det, egen kriminalitet, utan det som jag har lärt mig någonting av, det är att studera andras brottslighet. Och med den är det så enkelt att den har varit betydligt grövre. Va? För vad har du gjort för kriminellt? Ja, när jag var ung så smugglade jag sprit och cigaretter i samband med att jag sommarjobbade på ett hotell. Då har jag skrivit om i mina memoarer. Och sen har jag gjort allt det där vanliga som unga pojkar gör. Och som vuxen så har jag ju då kanske kört för fort ett antal gånger. Men jag vill nog påstå att jag har levt ett mycket genomsnittligt, mycket vanligt och hederligt liv. Och aldrig suttit i finkan och sånt där, eller ens delgivit misstanke. Har jag lärt mig massa om brott genom egna praktiska insatser på fältet? Svar nej. Mm. Det är min rekommendation till Albin. Jag förordrar då istället att han studerar kriminologi eller något sånt där. Ja, det låter bra det. Ja. Har du som tittar några fler frågor till Leif? Skicka då in dem till oss. Adressen finns på vår hemsida. Eller så kan du faktiskt ta dig till Kungsträdgården i Stockholm nu på fredag vid 12-tiden. För då finns vi där och då har du möjlighet att ställa din fråga direkt in i kameran till Leif. Och nu ska vi istället kasta oss över kvällens historiska fall och då handlar det om den så kallade OS-bombaren som satte skräck i idrottssverige på 90-talet. Det är Carl Milles staty Människan och Pegasus som väljs till symbol när Stockholms stad i början av 1990-talet söker arrangörskapet för sommar-OS 2004. Politiker, idrottsprofiler och toppar inom näringslivet ställer sig bakom ansökan och det ser lovande ut. Inte minst när Stockholm i mars 1997 tillsammans med fyra andra städer väljs ut till de slutliga kandidatorterna. Men det är också nu som det börjar inträffa en rad mystiska bränder som i efterhand kopplas till OS-satsningen. Det börjar i maj med att en ishall i Nacka brinner ner. Några dagar senare händer samma sak med Lidingö tennishall. Ännu kan man inte riktigt tro att det finns en koppling till Stockholms kandidatur. Men när det hela upprepas två veckor senare börjar man tala om OS-pyromanen. Och dagen därpå utsätts tidigare statsministern Ingvar Carlssons hem för ett brandattentat.
Nattens anlagda brand hos Ingvar Carlsson kan förklaras av att Carlsson jobbar mycket aktivt för att Stockholm ska få arrangera OS. Men detta är fortfarande bara teorier, säger polisen. Ytterligare några idrottsanläggningar brinner under sommaren, liksom en större fabriksbyggnad som hör till ett företag som investerat en hel del pengar i OS-satsningen. Nu vet vi ju vad vi har gjort för fynd, och det är ju rimligt att det här tillvägagångssättet och de här fynden jämförs med andra bränder överhuvudtaget. Oron tilltar. Och en del börjar tala om att hela OS-äventyret redan nu riskerar att gå i stöpet om inte Stockholm kan garantera säkerheten på stans idrottsarenor. Några spår efter gärningsmannen finns inte. Och polisbevakningen intensifieras kring sådana platser som kan kopplas till OS-kandidaturen. Risken för en ny brand är överhängande. Men det blir något annat och värre. Strax efter klockan ett i natt exploderade en kraftig sprängladdning på stadions östra långsida. Och allt tyder på att det handlar om ett attentat. Bomben på Stockholms stadion exploderar en knapp månad innan Internationella olympiska kommittén slutligen ska välja vem som får arrangera sommar-OS 2004. Den teori som vi arbetar efter, det är att någon helt enkelt har hoppat över staketet här bakom oss i ingången vid klocktornet och gått upp och bara lagt en laddning här. Det förefaller som en sannolik möjlighet i alla fall. Ja, de har inte hittat någon som helst koppling till OS, det är det första. Det andra är att det troligtvis är en knäppjök. Jag säger att det gäller nu att vi ser vem som är hjärna bakom det här. Jag tycker att det är delvis ett osvenskt beteende. Det är min egen reflektion. Och då gäller det att man tittar både i Sverige och utanför Sverige. Det är ju självklart. Den 26 augusti är det dags igen. Nu en mindre bomb på Ullevi i Göteborg. Spaningspersonal då, jag har hört en hel del personer då. Och bland annat har det framkommit att en pojke skulle ha varit inne på Ullevi tidigt på förkvällen i söndags. Och den pojken är vi ju särskilt intresserade av att komma i kontakt med. Det närmar sig den slutliga omröstning som ska hållas i Lausanne den 5 september. Många befarar att något kommer att hända just den dagen, men var? Det kommer in tips från olika håll och ett förslag verkar så tänkbart att polisen omedelbart sätter in förstärkt bevakning. Människan och Pegasus på Millesgården ute på Lidingö, själva symbolen för hela OS-satsningen. Samma natt som omröstningen ska hållas omges museet av flera spanare och mycket riktigt. Vid midnatt kommer en person gående och tar sig i skydd av mörkret in på det inhägnade området. Spanarna meddelar andra poliser som gömmer sig i närheten av statyn. Mannen som bär på en stor ryggsäck närmar sig och det finns ingen tvekan om vart han är på väg. Så fort han ställt ner väskan vid statyns fundament rusar några spanare fram och griper honom. Han gör inget motstånd. När man undersöker väskan ser man att den är full av dynamit. Det var strax efter klockan 23 igår kväll som polisen grep 26-åringen sedan han klättrat över en mur vid Millesgården på Lidingö. I en ryggsäck hade mannen en i det närmaste färdiggjord bomb som när som helst kunde apteras. Nyheten sprider sig snabbt och Stockholm och Sverige kan andas ut. På kvällen är det dags för den stora omröstningen och kanske hoppas man att gripandet i sista stund ska stärka bilden av Stockholm som en säker stad. Aten! Aten! Aten tar sin olympiska spel! 108 år efter de första. Och jublet är Greklands. Vad tror du låg Stockholm i fatet? Nej, jag kan inte svara på det idag. Det är klart att det inte hjälpt med opinionsläget, tror jag, legat oss i fatet trots allt. Lite grann kanske som är smällarna lite på slutet också trots allt. Vi har inte kunnat jobba riktigt i fred, men Athena gjorde ett jättebra jobb.
Det har aldrig klarlagts hur många av attentaten under 1997 som den så kallade OS-bombaren låg bakom. Inte heller vet man om han hade några medhjälpare eller om alla attentat verkligen hade ett samband med OS-ansökan. Men efter gripandet och omröstningen i Lausanne den 5 september upphörde bränderna och bomberna. Det gjorde också drömmen om en praktfull sommarolympiad i svensk regi. Vem var den här OS-bomban? Han har ett förflutet. Under flera år före det här så har han en pågående konflikt med polisen i Stockholm. Han ordnar såna här ravefestivaler. Och där är polisen mycket starkt intresse för de där, då, speciellt de här knarkspanarna. Och han tycker de lägger sig i hans verksamhet på ett sätt som man inte uppskattar. Han var på Docklands, heter det, va? Ja, så han höll till där. Så han är helt enkelt sur på polis. Så han har inte så mycket emot då att Stockholm... Ja, ungefär som att får inte han ha sina fester i fred så ska ingen annan ha det heller. Något sånt skulle jag kunna tänka mig det. Det är långt ifrån någon dömskall. Jag har faktiskt träffat honom. Och det är flera år innan han blir känd som OS-bomb. Då kommer han fram till mig på stan och har en massa synpunkter på mig. Av det enkla skälet att jag jobbar vid Rikspolisstyrelsen. Han var inte särskilt trevlig. Det var inte jag heller, kan jag säga. Så det gick väl på ett typ. Alltså. Ja, man spanar upp honom, va? I kraft av hans historia och inkommande tips. Och sen grips han på bar gärning i samband med sina förberedelser då. Bomben är ofta ganska sluga. En av de här OS-arrangörerna, han säger att det var mycket osvenskt där med bomber. Det är riktigt i så mått att det är väldigt sällsynt med bomben. Men jag har träffat ett antal bomben under mitt yrkesliv, och de har varit höggradigt svenska, va? Det vill jag undersöka. Så även den här unge mannen, han var svensk av födsel och vana. Men bombmän, säger du, det är alltså några som verkligen specialiserar sig på bomben? Ja, det är svårt att värja sig mot sprängningar naturligtvis. Speciellt när de spränger så där slumpmässigt. Mot företeelser kanske mer än personer, då blir det knepigt. Alltså. Svårt att lura ut hur de tänker. Men inga politiska motiv egentligen i det här fallet. Och de bomben vi har haft, de har haft privata motiv för sånt här. Och så även i hans fall, vill jag påstå. Och när vi är tillbaka nästa vecka så ska vi ta upp gåtan med det mystiska skelettet på en öde ö. Nu är vi på en ö i yttre skärgården utanför Kapellskär. Ön heter Österskär. Vi skulle ju gärna vilja veta hur det kommer sig att skelettet har hamnat i skyttevärnet. Någon kan ha anträffat skelettet i samband med ankring eller i samband med fiske och sedan lagt ner det i det här skyttevärnet. Och glöm nu inte att du kan komma till Kungsträdgården i Stockholm nu på fredag klockan 12, då du kan läsa in din fråga direkt till Leif. Vi finns där med kamerateam. Ja, det var väl allt för ikväll. Vi ses om en vecka. Hej då! Är kostymen ny? Ja, det är ju bäst. Ja, man ska ju se ut så här när man jagar mig. Mina fina kamrater, har jag förstått det. Skytten har alltså stått här inne. Ardevan träffas av 5 skott. Det var meningen att Ardevan skulle dö här på platsen. Vem mördade 15-årige Erdogan på nyårsnatten för snart 2 år sedan? Många var där, men ingen vågar berätta. Jag gråter och gråter. Sen finns inte någonting som hjälper oss. Vad händer i den lilla Dala-idyllen Malingsbo? Men vi vet ju inte när han slår till här näst. Det måste komma till något slut. Om byn som fruktar en mordbrännare. Och så om året då Sverige försökte få OS och drabbades av en rad attentat mot idrottsanläggningar. Strax efter klockan 1 i natt exploderade en kraftig sprängladdning på stadions östra långsida. Ja, de har inte hittat någon som helst koppling till OS. Det troligtvis är en knäppjök. Thank you.
Hej och hjärtligt välkomna till veckans brott. Hej Leif. Ja, hej, hej. Hör du? Det här får du nog ta och förklara. Ja, det har jag gjort under ett par års tid. Jag har förklarat att jag börjar bli gammal och jag ser inte något större problem att hitta någon yngre och piggare förmåga. Dessutom har jag andra saker som jag kan ägna åt. Så att det kan ju inte komma som någon överraskning. Men vi ska ju köra i vår, för att vi har ju, det har vi ju avtalat med TV. Mm. Ja, du, vi släpper inte dig så lätt. Jo, nej, det har jag förstått. Vet du. Men i valet mellan min hälsa och att sitta i TV så tror jag nog att det första kommer att gå segrande ut ändå. Ja, jag skulle ha åkt och jagat egentligen, men jag fick lov att ställa in det, för jag har så svårt att gå så att jag har ingenting där att göra egentligen. Nej, och då sitter du ju jättebra här. Ja, jo, eller hur? Verkligen. Jag har ett liv också. Faktiskt. Jag, har ett, jag har ett liv utanför TV-rutan. Jaså, jaha, ja, jag tvivlade alltså på det. Ja, ja. Du vill släppas fri alltså från TV. Ja, det är inte det primärt utan det är andra saker. Ja. Du, vi får prata vidare om det där sen. Ja. För igår så inleddes det som kan bli starten på den sista akten i historien om seriemördaren Thomas Quick. Sture Bergvall, som han numera heter, han har ju friats för de 8 mord som han tidigare dömdes för. Men han sitter ju fortfarande inlåst. Och nu är det förvaltningsrätten som ska avgöra hans framtid. Och hans läkare på Säter tycker inte att han är frisk nog för att släppas ut. Jag tycker inte att man ska göra omedelbar utskrivning. Mest på grund av att man måste se hur det fungerar. Han har inte varit ute på 23 år. Emellanåt, det har inte fungerat väldigt bra heller. Jag avstyrker att han ska släppas ut i dagsläget med hänsyn till den medicinska bedömning som Säters sjukhus gör. Så ni litar på läkarna på Säters sjukhus? Ja, jag har ju ingen egna kunskaper om att göra sådana bedömningar. Så jag måste ju så att säga utgå från de bedömningar som jag får mig till livs. Man ser ju framför sig att vården ska övergå till att det blir en öppen vård med en långsam utslussning. Och då kan man ju se under den perioden om det finns eller verkar finnas en sån risk. Det har ju gått alldeles utmärkt. Samtliga 3 sakkunniga, både de som har förordnats av domstolen och den som vi hade åberopat, underkände ju Säters bedömning och 2 av dem förordade ju omedelbar utskrivning. Ja, dom kommer komma inom ett par veckor. Kommer Sture Bergvall släppas fri? Förr eller senare så kommer han nog det. Det har ju pågått nu. Han har ju suttit på Säter nu med, i drygt 20 år. Mm. Anledningen till att han sitter där i andra brott, men på hösten 1992 så började han då erkänna att han också har mördat ett flertal människor. Men vid den tidpunkten, innan han började då träda fram som seriemördare, så förberedde man just att släppa honom fri. Mm. Han har redan före den perioden suttit intagen på olika mentalinstitutioner. Så han är född 50, han är 63 år. Han har tillbringat i stort sett halva sitt liv inom psykvård. Överläkaren hävdar ju ändå att det finns en risk att han återfaller i sexuell brottslighet. Ja, den tror jag är ganska låg. Alltså, jag har ju väldigt noga gått igenom de där brotten som gör att han åker in i första vändan. Då är han i 20-årsåldern. Och jag tycker nog beskrivningen av de brotten är faktiskt överdriven. Med ett par undantag. 91 när han åker in, för att han får alltid samma påföljd. Han lämnas över till psykvården. Då har han gjort sig skyldig till ett grovt brott i samband med att han tar gisslan och sådär, för att i avsikt att kunna ta sig in i en bank och stjäla pengar. Det klaras ju upp redan samma dag. Han är verkligen rena drömmen för en polis, alltså som brottsling, för att han brukar ju vara gripen innan bläcket har hunnit torka på anmälan. Om det inte vore för att han då 92 trädde fram som seriemördare, som sedan 14 års ålder har han då mördat någonstans mellan 30 och 40.